I Uppsala duon Trummor och Orgel, aktuella med en ny platta utan gästartister den här gången. Nu ska de ut på turné med sin minimalistiska orkester. Yeah. I källaren på en skola i Uppsala har de sin studio tillika replokal. Bandet Trummor och Orgel. Duon består av bröderna Anders och Staffan Ljunggren. De har just släppt sin fjärde skiva, rosad av flera kritiker. Det är lite mer upptempo kan man säga. De förra skivorna har varit lite långsammare, lite mer suggestiva. Trummor och Orgel blir ofta jämförda med 60-talsgruppen Hansson och Karlsson. Men att definiera brödernas musik är inte helt lätt. Inte ens för dem själva. Det finns ingen riktigt samlad bild. Och det är väl det som är lite tjusningen med det, tycker vi själva. Vi brukar väl ta fasta på det uttrycket att så fort man vet vad man är så liksom är man slut på något sätt. Vi skulle ju inte kalla det exempelvis jazz. Det är många som vill kalla instrument bara för att det är instrumental musik så är det jazz då. Men, och den, man kan väl kanske inte kalla att det bara är pop rakt av heller. Så. Nej, det är viss problem med genrebestämning kan man säga. När ni valde namnet Trummor och Orgel, hur tänkte ni då? Vi började med att vi kallade det för Trummor och Orgel-projektet. För vi hade ett annat band som vi lirade med då. Sen så tog vi bort ordet projektet. Konstigare än så var det inte. Nej, vi kom ju faktiskt inte på något bättre namn. Vissa tycker att vi inte kom på något sämre namn heller. Bröderna är just nu ute på turné. De har spelat på Fasching och imorgon kväll blir det på Katalin i Uppsala. Och särskilt vid livespelningar tycker de att det är en klar fördel att vara bröder. Vi kan liksom varandra utan och innan liksom när det kommer till musik. Man har mycket timing gratis. Så man märker att det, när man spelar med andra kan ta flera år att få upp samma timing. Det är värt ganska mycket när man är en sånt här band som bara består av två personer som ska liksom leverera någonting framförallt live då. Då kan man ju ta ut svängarna ännu mer. Kadish.